år länge är det sedan du böjde knä och åpnat ditt hjärta för Jesus. Sedan du knäppte och blev fel med att be in till lyset från Gud bröt fram. Har lång tid sunnet hän sedan sinne var rent, sedan hjärta var fri från övermyrden. Kan du kalle han med vän, har lång tid sunnet hän sedan du Hey!